jag ska här bestämma det största värdet som den här funktionen antar i det här området då. Och området vi är ute efter att undersöka, det är ju det här området. Så vi måste ha de här tre hörnen och sätta in dem i den här målfunktionen. Så jag kan börja med 0, 0. Det är ju lite otroligt att det skulle ge det största värdet. Men jag skriver ändå 6 gånger 0 plus 10 gånger 0. Ja, det är 0. Och så tar jag nästa 0, 2. M är då 6 gånger 0 plus 10 gånger 2. Och det här blir 20. Så tar jag tredje hörnet, då är det 5, 0. M är då 6 gånger 5 plus 10 gånger 0. 6 gånger 5, det är 30 plus 0 är lika med 30. Största värdet är då 30. Så svar, största värdet är 30.